jättebra, men hästen har visat tidigare att det är riktigt bra. Speciellt här på Solvalla, jag har fått ett par saker sen när jag körde, var jag jättenöjd med hästen. Grattis! Stefan, nu har du slagit både rydd upp fördan en signal här. Ja, han hörde av sig och hästen heter som det amerikanska ordet, alltså Love Hallery. Som pappan heter ju Love You. Det ska vara rätt. Love, det är nog Eskil som kallar sin käraste. I love you. Love you. Ja, det var bra att börja med något nytt där. Så att hedare för speciell love, jättebra. Tack så mycket. Det är det. Love you. Och vi har cirka 100 meter kvar till centimeter. Bilen har lämnat fältet, en jämn start, två Global Warrior öppnar bra. Här kommer också nummer 6 Tyson Dimanche. Markförlust för nummer 5 Romero. Två Global Warrior, 6 Tyson Dimanche. Kör om ledningen, galopperar nummer 6 Tyson Dimanche. Här är det nummer 2 Global Warrior som leder via Telespå, kommer 4 i Eclipsa. Bakom har vi 9 Lavoler i dock 3 Palabur Bomb. 2 Global Warrior med 4 i Klipsam snett utvändigt 500 meter 12,4. 2 varv återstår, leder gör 2 Global Warrior utvändigt 4 i Klipsam. Där bakom 9 Lavoler i dock 3 Palabur Bomb. Det var invändigt för 1 Belmondo i andra spår 7 Another Dream. Det par invändigt finns 8 Enge Kevin, i andra spår nummer 10 Ironman Pelin. Sedan i femte par nummer 5 Romero, 11 Dominic Wim. Så avslutar 6 Tyson Dimanche. Sen är det som 2 Global Warrior och 4 Eclipse Ami på väg upp till passering 1000 meter efter 1.15,5. 2 Global Warrior, 4 Eclipse Ami för 9 La Valery och 3 Palais Bourbon. Har vi 1 Belmondo och 7 Another Dream. Det är par invändigt för 8 Enge Kevin har utvändigt 10 Ironman Pelini. Sedan är det 5 Romero, 11 Dominic Wilco och så avslutar nummer 6 Tyson Dimanche. Global Warrior och 4 Eclipse Am för 9 Lavoler i dock 3 Palais Bourbon. Sedan nummer 1 Belmondo och 7 Another Tree. Ett var återstår, nummer 2 Global Warrior och nummer 4 Eclipse Am före 9 La Hallery 3 Palais Bourbon. Sedan har vi 1 Belmondo och 7 Another Dream. Fjärde par invändigt 8 Enge Kevin, utvändigt 10 Ironman Pelini. Utvändigt där kommer du nummer 11 Dominic Wim. Sedan har vi 5 Romero och 6 Tyson Dimanche. Sida vid sida, nummer 2 Global Warrior och nummer 4 Eclipse Am. I rygg på ledan finns 9 Love Hallery. 2000 meter 14,9. Via tredjespår nummer 11 Dominic Wim. På väg in i sista kurvan, 2 Global Warrior och 4 Eclipse Am. Där bakom 9 Love Hallery, nu 11 Dominic Wim framme som fjärde häst. Som femte nummer 1 Belmondo. 2 Global Warrior och 4 Eclipse Am. I tredjespår nummer 11 Dominic Wim. Där bakom 9 Love Hallery 1 Belmondo. Först in på upploppet kommer nummer 2 Global Warrior. Utvändigt 4 Eclipse Am, längre ut 11 Dominic Wim 1 Belmondo. 2 Global Warrior leder. Mitt i banan kommer nummer 11 Dominic Wim 1 Belmondo försöker. Längst ut 5 Romero. 2 Global Warrior och så får 9 Love Hallery luckan och det blir hockeymål. Global Warrior, sen sent om sidor får Love Hallery fritt fram
fram och gissus vad han gick där mellan hästar. Ja, jag tror att han hann dit. Jag ska se hur han kommer ut. Men det var helt schysst från Peter Untersteiner. Och han störtgick ju mellan nummer 2 Global Warrior och nummer 11 Dominic Weeb. Och vinner loppet alltså. Eskil, vad tänker du kring det hela? Jag är ju väldigt hårt i mål här och jag är inte lika säker på Stefan som att Love Holder vinner. Det är hårt i mål mot Global Warrior, men han skjuter till något alldeles kopiöst den sista biten. Nu är det väl Dominic Weeb är ju inte långt efter och gör väldigt tappert i spåren sista under slutvarvet. Då. Inte långt efter, jag undrar den hästen en seger, men frågan är, var det som vann? Var det 2 Global Warrior eller nummer 9 Love Holder? Adrian Collini, han hatar i alla fall att förlora. Det är inte första gången jag ser honom i den här surstiden. Det är härligt, jag gillar det. Ja, men det är klart, han trodde nog att han skulle vinna i sista kurvan här. Och hästen gjorde ju ett jättebra lopp. Han fick ju gå redan 900 kvar. Ja. Nu kommer det. Labb håller du bara. Ja, vad snyggt av Stefan att se det, för jag kan känna till det på redaktionen. Gör du? Nej, det var skickligt gjort där, så att, det måste vara ju de absolut sista steget. Så att det var en bra insats av Love Holder med även de 2 Global Warriors som är så tapp i nederlaget och nummer 11 Dominic Weeb. Vad var bäst idag, Eskil? Jag säger tvååringsloppet. Det var ett härligt upplopp med jättemånga fina talanger. Felix Rönne tog sin första seger, men kolla alltså de kämpar. Quarry's Face.